Ni visste om kaniner. Det gör ni inte! Hej! Vi ska ta hand om han som filmar kaniner. Det är det nu, det presenterar kaninmontage. Väldigt konstigt namn. Egentligen heter vi Albin och Filip. Ja, vi har bara hittat på lite smeknamn. Ska vi ta... Här är kanin. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Kan vi se min kanin? Min röda lilla kanin. Jag vet inte ifall den kan se henne. Eller han. Men han heter Aston och allting. Albin försöker få upp låset så vi har mat av kaninerna. Nej, också! Okej, vi har upp den. Ja. Och så... Där är de. Liksom virtual reality cake. Här är de. Kom här. Virtual reality cake. Sitter i bajset. Nej, jag sitter inte i bajset. Jag sitter på kanten. Det ser ut så. Jag klappar en kanin. De är så söta. Och den andra kaninen bakom dig. Akta! Den luktar på dig! Vi ska ge dem lite mat. Ja! Jag tar en kolla här. matskål. Au! Jag skärde bak en matskål som de ska få mat i. Okej. Kan inte lämna... Vad fan är maten? Kan inte lämna den där öppen? Nej, men den är ju här. Okay. Titta på kaninen. Nej, hoppa inte ut. Hoppa inte ut där. Hoppa inte ut. Du ska få lite mat. Ja, mat är där. Väldigt lite mat, men det är mat. Så nästa video så skulle vi göra... Slut med att hoppa. Nej, du ska inte Nej! Kanske. Det beror på. Okay. Hur många likes det blir på den här videon. Ja, det hoppas vi. Ni måste like den här videon. Här får ni mat. Okej, nu har han fått lite mat. Okej. Nu har fått lite mat. Vänta. Vad händer? Titta där uppe. Det är en kanin. Ovanför. Åh nej, det är brun. Han är brun. Vänta, lilla i då. Lilla i, är du där? Lilla i. Ja, där är hon. Där är hon. Filip. Ja. Jag ska bara stänga här. Kom. Få titta. Bit på ditt finger. Bit på ditt finger. Här är den. Jag zoomar in. Jag zoomar in så du såg. Ja. Herregud, vad kort det ser ut. Ja. Roblox. Ja, Roblox liksom. Kortaste benen. Kortaste ben. Hallå, vänta! Hallå! Om du blir vän med oss på Roblox så heter jag HEADPOWE. Med stora bokstäver. Och jag heter Pamcom. Han är en tjej! Ja, jag är en tjej på Roblox. Och så HEADPOWE med stora bokstäver. Ja, stora bokstäver. Ja, det var allt. Och som har en jeans. Hejdå! Hejdå. Och glöm inte att tumma upp den här videon. Tumma! Och vad ni gör så gillar vi verkligen det. Och så kanske beror på hur många likes ni blir för att hoppa studsmatta. Eller göra något annat.